Tommy Robinson har nyligen sluppit ut av fängelse. Han blev dömd för att ha filmat utanför en rättssal I Leeds där fyra män var tilltalt för gruppvåldtäkt av en ung jente. Han identifierade de tilltalte något som inte är lov. På videon ger han uttryck för sina meninger om islam och muslimer.